i P3 ska vi först, före reflexsända, en nyhetssändning och Discorama. En timme med Leif Bivat i Norrköping med Popaktuellt utifrån. Och därefter, om en timme drygt, en nyhetssändning till. Och sen är det då som sagt dags för reflex. P2 börjar om en minut med att sända en finsk lördagssändning i form av Lauantai Tunti. Klockan 15 serveras i P3 musikradio och då handlar det om nutida musik. Rosemary Hardy är solist och radiokören sjunger också. Spelar gör radiosymfonikerna under Hans Drevands ledning. I 6 stycken av Anton Webern. 4 sånger blir det också. Tillika de skrivna av Anton Webern. Weisse im Park, Die Einsame, In der Fremde och Ein Winterabend. Och så blir det variationer med opustalet 30. Där också skriven av Anton Webern. Själva variationerna alltså. Det är en direktsändning från Berwaldhallen jag talar om i form av nutida musik om en timme i program 2. P1, de sänder inte nyheter, ej heller finskspråkigt, men väl, som vi hörde tidigare, Vem är rädd om Virginia Woolf. Och om en timme sänds i P1 TT-nyheter och sen i vanlig ordning Riksronden och 15.15 Dikten i ögat, Radioteaterns dokumentärredaktion, där Barbro Lindgren smyger omkring på stan och samlar material till sina dikter. Britt Edvall smyger efter.